Det gäller bara att slappna av. Ja. Daniela sa just att spikmattan hade blivit skön. Det har nu gått 2 minuter. Jag har inte ens gått 2 minuter. Jag sa ju det. Det är så jävla nice. Fast den är inte jätteskön. Nej, det blir skönare. Jag brukar som... Där sitter du och sjunger. Nej, inte du. Nej, kolla min arm. Ja, han var min bästa vän. Vad är det? Du känner typ så lite. Ja, men du ska se som vi ska... sen när du ser... Ja, det är nice. Du kommer se ut som en hår. Sjung den där... Nej, men den kan jag inte. Men hallå, den där, vad fan, det som du tänkte sjunga på Idol men som inte blev så. Aha. Oh, talk to me. Can't you see? I'll help you work things out. Oh, I don't wanna be your enemy, and I don't wanna scream and shout. 'Cause baby, I believe in honesty, and then be strong and true. I shouldn't have to say now, baby, that I believe in you. Why took you so long? Why took you all night? Why took you forever to see I'm right? You know I treat you so good, I make you feel fine. You know I'm never giving